Vårt eh, tema det är ju eh, ganska, ganska grundande att det ska använda sig av en hel del olika widget-ytor. Eh, vi ska ju ha Sidebar-ytor till vänster, vi ska ha det till höger, vi ska ha tre stycken eh, widgetytor nere i fot. Många widgetytor blir det och för att göra widgetytor så är det två grejer vi behöver göra. Vi behöver först registrera att det finns en widgetyta. Och sedan andra steget är att visa här ska widgetytan vara. För att göra det där så behöver vi ta oss till filen functions.php och det är i den som vi ska skriva en hel del nu. Vi kommer att kunna kopiera en del saker. Har vi gjort en Sidebar så har vi mycket stora möjligheten att kopiera. Så i vår functions.php vill jag nu registrera att det finns Sidebar. Så jag säger register, Sidebar. För att göra det här lite smidigare så kanske ni märker att eh, jag verkar använda någonting som fyller i funktioner och så vidare för mig. <kör> I eh, Wordpress, eller förlåt, i Visual Studio Code så har jag en extension som heter Wordpress Snippets. Den hjälper till en del när vi ska skriva wordpressiga saker. Okej, jag vill registrera en Sidebar. Och, eh, själva registreringen görs i en Array av olika värden. Och, eh, vi kan väl börja från början med den här. Första värdet som jag vill ange i den här är ett eh, Name. Vi kommer snart att få greppet på hur eh, den här filen är eh, uppbyggd och liksom hur den funkar. Jag vill ge den ett name till att börja med. Left Sidebar till exempel får bli ett bra namn på den där. <laughs> där Efter jag har gett den ett name så vill jag ge den ett ID. och Det här idet är det som vi kommer att använda för att eh, ta reda på saker och ting med den här. Och veta om att det är rätt sidebar som vi placerar. Så sidebar left får bli id på den här. Det är viktigt att olika Sidebar-ytor registreras med unika id. -n. Annars funkar det såklart inte. Jag vill ha en description så att jag får en möjlighet att skriva lite om-data om den här. Så vi kan väl ge den en description. Left Sidebar, On the... Content, Pages, exempelvis. Sådär. Sedan är det två grejer till som är bra att ha med, eller nästan nödvändiga. Jag vill ha med before Widget. Och eh, kan väl kopiera det där när vi ändå är i närheten. After Widget. Okej, okay, vad är det där då? Jo, när vi har en widget så finns det ju naturligtvis en... Vi placerar en widget och på något sätt så kan man då i det här när man registrerar widgeten få en viss text, normalt sett en viss HTML-kod, utskjuten före widgeten börjar. Och korresponderande då efter widgeten har slutat. På samma sak ska vi göra med titel också. Vi kan skjuta ut någon kod, någon HTML-kod före titeln och efter titeln. På samma sätt som vi, om vi har en titel, så kan vi skjuta in någon HTML före titeln och efter titeln. Och har vi en widget så kan vi skjuta in någonting före widgeten och efter widgeten. Det där är jätte. Bra. Eh, om vi vill sedan göra något specifikt så att alla widgets som används på en viss sida har specifika grejer så kan vi då med hjälp av att ha skrivit att eh, den här widgeten föregås av den här koden så kan vi då definiera upp sådana saker. Det är jättepraktiskt verkligen. Så before min widget så vill jag skicka ut en text och den texten är eh, section. Klas är lika med... hur många S är det i Klas? är lika med eh, exempelvis... Eh, WIDGET CONTAINER. Det Jag kanske inte kommer att använda den här, men det spelar egentligen ingen roll. För nu finns den, så om jag vill så kan jag använda den. Så före widgeten så vill jag helt enkelt att HTML-koden section -class är lika med WIDGET CONTAINER skrivs ut. Och sen när klassen är slut så vill jag skriva ut någonting också. Jag brukar alltid lägga med de här också. För att ge en, gissas, för att ge en kommentar också i HTML-koden. Att nu slutar till exempel min widget-container där. Så, så en liten eh, grej som vi skjuter ut före och någonting som vi skjuter ut efter. På samma sätt gör vi med våran titel. Kan nästan kopiera de här raderna. Ah, vi sparar inte någon tid på det. Så före titeln vill vi skicka ut det där. Efter titeln vill vi skicka ut det där. På samma sätt. Vi får. Vi skickar ut våran eh, titel. Så vill vi ha någonting. Before title vill vi ha, och före titeln så är det väl ganska så brukligt att vi har en div-låda. Säger div class är lika med och, vad ska vi ta? Widget title. Det här bestämmer jag själv vad jag vill att de här ska heta. Det här är bara bra att ha när jag har tänkt att skicka ut någon annan HTML kod så att säga för att kunna stila upp saker och ting. Jag vill i alla fall att titeln ska ha en H3 på sig. Så och slutligen då för den här funktionen after Widget så vill jag då efter widgeten har blivit utritad på skärm. Då vill jag naturligtvis avsluta H3an och jag vill avsluta diven också. Jag kan avsluta diven med en liten kommentar som säger att eh, slash och widget title. Så blir det lättare om jag behöver felsöka sen i koden för att hitta det här. Så där har vi gjort att vi har registrerat en left sidebar helt enkelt. Så nu är vi nästan klara. Nu har vi gjort left sidebaren. Det som återstår naturligtvis är att registrera de andra sidebarsen. Vi behöver ju... Kopiera den här texten och pastea in den och även registrera left sidebar, right sidebar, footer left, footer middle och footer right. Kardunk så har jag snabbkodat hela den biten. Är jag galet snabb på att koda så säg. Okej, okay, det jag pastade in här. Inga konstigheter. Vi hade en left sidebar, det var den vi skrev. Jag gjorde en kopia på den och kallade alltingen som var förut left kallade jag för right så att den heter right sidebar. Och eh, sedan så gjorde jag en footer left som också var en kopia. En footer middle som var en kopia och en footer right som var en kopia. Så alltingen är precis likadant. Vi har alla de här ID och name och så vidare så inga nyheter där. kan väl flytta upp den här så allting ser likadant ut också. Okej, vi har gjort steg nummer ett som är att berätta att de här sidebarsen finns. Om vi nu ska ta och skjuta in de här sidebarsen, vi kan väl börja med sidebar till vänster. Än så länge så skriver vi ut texten aside Left. Det ska vi inte göra nu. Nu vill vi istället säga till POP att eh, hämta du käre vän, min Sidebar som jag har här. Så det vi gör är att vi säger till POP att använda en funktion som heter Dynamic Sidebar. Och sedan frågar den om ett ID på den där. Och ID som vi anger är ID som vi har gett våran Sidebar. Det här är viktigt. Jag sparar den här filen. och vi hoppar tillbaka till Functions POP. Så har jag definierat upp min left sidebar och gett den ett ID som är Sidebar left. I den Sidebaren så måste jag säga att den dynamiska Sidebar jag hämtar in är just Sidebar left. Precis sådär gör man och då funkar det. Vi tar Sidebar right på precis samma sätt. Ta bort den gamla texten vi hade. Och säger att vi vill hämta in Sidebar Right. Sparar den där, jättebra. I foten vill vi ha tre stycken Sidebars. Så istället för att det står FOT1. Så vill vi där att vi hämtar in Sidebaren som jag gav idet, Ja, vilket var det? Vi kollar. I Functions har jag gett dem Footer Left, Footer Middle och Footer Right. Så det är de iderna som ska in. I våra footer så hämtar vi alltså in foter-left. Vi kan ta och kopiera den här koden så går det lite fortare. Så copy på den och sudda bort det där och sudda bort det där. Och pastea in de grejerna. Och Hämta nu in footer left footer middle och footer right Så! På det sättet så kan vi då göra för att få Sidebars att leva. Det är en tvåstegsprocess som sagt. Först använder vi Functions P P för att berätta att det finns en Sidebar. Vi registrerar eh, att det finns en Sidebar. Och sen nummer två steget. Då tar vi och berättar var någonstans på sidan vi vill skjuta in den här Sidebaren. Och eh, vi tar väl och hoppar tillbaka till våran sida. Reloadar den där. Och ser hur det blev. Nu blir det lite konstigt, håller jag med om. Det blev faktiskt riktigt, riktigt konstigt till och med. Men om vi nu tittar under våran widgets här. I dashboarden går vi under widgets. Här ser vi att vi har en left sidebar. I left sidebar så ligger den här inloggningsgrejen. Jag kan ta bort den eller ändra den om jag vill det. I våran right sidebar så finns det en sökruta. I left sidebaren står det, eller stod det rättare sagt, en text. Vi kan väl lägga till något annat där. Vi lägger till en knapp. I middle sidebaren där nere så kan vi väl lägga till exempelvis en Ska vi ta mera knappar? Vi kan ta och lägga till en Legacy Widget, vad nu det är för någonting. Än. Eh, lägger till en Navigation Menu. Och... Eh, ja, jag bara lägger till vad som helst i de här. Det spelar ingen större roll faktiskt. Eh, vi kan lägga till pressen, lite text där. Här... Är text i min fotor. Right! Så! jag vill vi lagt till lite saker i de olika här i alla fall. Vi tar och sparar och uppdaterar det där. Och återvänder till våran sida. Vi ser nu här att vi har fått lite grejer. Jag ser ju att layouten på det här är lite, lite annorlunda. Men vi har kort och gott i alla fall fått in de sakerna som vi ville ha. Vi har fått in våra widgetytor i det här. Och det var faktiskt det som var poängen med just den här delen. Just att få in widgetytorna i vår Wordpress-drivna sida. Jag kallar det här succé. Ja, det gott, hej då!